Nu är det dags för Finlands 3 hetaste män. Barndomskompisarna från lilla Vörå i Österbotten som fick hela Europa att bara bada bastu. Yo, no, yo, no. Hej och hjärtligt välkommen hit allihop. För behov är twista med benprotes. Jag twista med benprotes. Kaj! Kaj är vinnaren av Melodifestivalen! Bastufebern har tagit sig till Basel. Yksi, kaksi, kolme, saunaa. Nåja. Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa båt för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Oh. Är din vårvärme lika bra? Oh. Som tango med Arja Saijonmaa. Yksi, kaksi, kolme, saunaa. Vi ska bara bastu. Ångorna på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader nöja. Bara bastu. Hejta på så släpp din bara yr. Bara bastu, jo. Vi ska bara bastu. Ångorna på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader nöja. Bara bastu. Hejta på så släpp din bara yr. Bara bastu, jo. Bara bastu. Bara bastu. Bara bastu. Bara bastu. Sauna. Välkomna hit, Kevin, Axel, Jakob i Kaj. Kul att ha er här. Kul att vara här. Tack. Otroligt. Alltså, jag måste fråga, vem av er kommer att tröttna på den här låten först? Jag tror att publiken blir trött först. Publik och småbarnsföräldrar. Ja, Lite trött redan. du är lite trött. Ja. Det här året när ni har åkt runt, sjungit bara bastu 6432 gånger och haft många små loger som här i bak. När blir ni osams med varandra? Ja, vi blir inte så osams. Vi lägger locket på och så kokar vi bort. Tills det är tomt. Men vi är lite mer som... Vi är ju 3 konflikträdda. Det är jättebra lösning för att ingen vill egentligen ta en fight. Men vi har som så här långa och långsamma gräl där vi som nöter ut materialet och oss själva och problemet tills vi kommer ut på andra sidan med någon typ av kompromiss. Men konflikthantering, Janne, det här att vara konflikträdda och lägga locket på, är det någonting du rekommenderar? Funkar det så kan man rekommendera det. Jag är nog bra på det med hustrun, men jag tror arbetsmässigt säger hon alltså. Men arbetsmässigt så är det ju imponerande om ni klarar det på det sättet. Alltså det kan nog funka. Under det här året, när har ni betytt som mest för varandra? Ja, men det är väl hela... Alltså, egentligen... Eurovision var ju extremt intensivt. Det var liksom... Vi gjorde ju 100-tals intervjuer. En dag så var det 101 intervjuer på en dag. Och då var man ju liksom... när man kom till hotellet, det bara liksom brann i huvudet. Så det var ju jätteskönt att vi hade varandra. Ja, det är bra för alla då. Ja. Alltså, vad är det, ditt maxantal intervjuer på en sån här... Efter någon förlustmatch när du är på riktigt dåligt humör? Ja... jag kan vara på dåligt. Nej, men alltså, man ska göra klart för sig att det som blir rörigt är att har man haft en intervju så har man en till slut vet man ju inte om man har sagt det man vill säga och ska säga i den intervjun. För det kanske man sa i förra, men inte i den här. Har ni liksom i efterhand insett att någon intervju gick käpprätt åt skogen för att ni var helt osammanhängande? För att det var nummer liksom 97? Ja, vi pratade med han Bojan. Känner du det? Det hade jag gjort.
Vad synd. Vad synd. Det var synd, ja. Det skulle ni kunnat få göra. Ja. Det är utvecklande. Ja, just det. Nej, jag vet inte om vi har något... Nej, men det är nog en dimma också. Alltså, nu gjorde vi säkert bort oss. Men jag kommer fram till att vi gjorde många onödiga intervjuer också. Ja. För att vi gav ju gärna. Vi kom till Basel och sa nu ska vi vinna det här. Okej. Vi tar allt som kommer i vår väg. Men Liksom polska... vi satt en hel förmiddag på att vi skulle försöka få en 12 från Cypern. Och då gjorde vi alltså all cypriotisk media, vilket är typ 5 stycken. Men... Och det var samma fotograf på alla. Jo. Fick ni en 12 av Cypern? En poäng. Nej. En poäng. Nej, det är inte okej. Nej, det är inte okej. Nej. Åker aldrig dit. Men Vörå gick det ju liksom, de måste vara ganska stolta nu. Hur ska de tacka er? Ja, vi har en busskur, har vi. Ja. Vi är målade på en busskur. Kanske 2 till och med. På 2. Både norrgående och surrgående. Ingen åker ju buss i Vörå, så ingen som har sett det. Men imorgon så är det här otroliga vinnaråret över. Och ni kommer att räcka över den här sångfågeln till nästa vinnare. Är ni rädda för att saker ska börja ebba ut, eller hur känns det? Snarare en lättnad, tror jag. Att det ska bli skönt att nu får någon annan hålla på med det där. För vi har hållit på så länge, liksom, det är ju 16 år. Så att vi har pikat flera gånger. Vi har pikat flera gånger. Lågstadiet, högstadiet. Nej, men att vi har på något sätt flera gånger har varit ett vägskäl att okej, men det blir kanske inte större än den här produktionen eller den här konserten. Och det är fine, så man som förlikat sig med det. Och nu tror jag ju verkligen att nu har vi kommit till den här punkten att det blir ju knappast större än Eurovision. Så då är man som, och vi har redan bearbetat det här. Så det är lugnt. Men då är jag lite nyfiken. Vi kan luta oss tillbaka. Ja, men när ni började spela tillsammans så vet jag att ni hade någonting som ni kallade långbordsgig. Vad är detta? När man spelar typ en firmafest, någon fyller jämt och så har de bokat underhållning. Vi i det här fallet dyker upp vid ett långbord i en restaurang. De är kanske 10-15 pers, vi är 3. Resten av restaurangen är kanske 50 pers som inte vill höra oss. Och så ska man då stå där och vitsa och spela låtar i 20 minuter för dem. Och alltså ingen går vinnande ur den här. Men ni lärde ju känna varandra redan i skolan. Vad gjorde ni på rasterna? Ja, vi satt ju och försökte få varandra att skratta. Det var liksom det vi gjorde. Spelar inte fotboll? Ja, vi spelar också fotboll. Jag och Kevin träffades på vänsterkanten. Var ni bra? Varierande i bandet kan vi säga. Jag fick största framsteg varje år, för jag är pollenallergiker. Så jag hade så dålig kondition på våren, på hösten så var jag bäst på plan. Eller åtminstone en utveckling. Men hur tuntiga var ni? Mycket. Ja, vi var ganska töntiga. Vad baserar du det här? Ja, det har ju ändrat nu. Men hur kunde den här tuntigheten arta sig? Men alltså... att man satt på en bänk och hittade på karaktärer och som man tyckte var fullt normalt och till och med smart att man skulle spela upp sketcher för resten av skolan och fick såna här infall som ju var, alltså den här självbevarelsedriften var ju som helt icke-existerande. Och det här sociala koder vi har ännu inte lärt oss dem. Så. Jag tror att det liksom vi överlevde på att jag tyckte att ni var cool och ni tyckte att de andra 2 var cool. Alltså att det var liksom därför det funkar. Och ni blev inte mobbade av de andra? Nej, men för vi hade ju varandra. Vi var ju flera, vi var som en klump av underlighet. Ja. Så. Jag tror inte att vi blev säkert, men vi fattade inte. Och så tror jag också att de hade användning för oss. Varje skolavslutning eller någon måste göra programmet. Här är de. Ni gjorde det varje gång? Ja, diskon, allt skulle ordnas med jag var ju extra krydda. elevkårsordförande också. Styrelseaura. Ja, nej, men verkligen. Bor du i en bostadsrättsförening idag, eller? Ja, ordförande, ja. Ordförande. Men vi har ett nytt tak och det var jävla billigt. Vem av er skulle ni säga gav flest äpplen till fröken? Ja, det var nog.
ganska tydligt. Ja, alltså jag gick ju in i lärarrummet och hämtade kaffe i ett skede i högstadiet. Och det var som helt normalt. Han var ju så otroligt lillgammal också. Har sett ut som en gubbe ända sedan han var 5. Ja. Så jag tror ju också att de trodde att han jobbade där. Han kan, ja, precis. Han bara, ny vikarie. Ja, exakt. Ja, jag anmäler ju också fortkörare. Ja. Gör du det? Nej, inte än. Men nu, precis för några dagar sedan, så var det finlandssvensk seger i Finland den här gången. Kliar det lite i tävlingsnerverna igen? Absolut inte. Det får nog vänta. Får vänta, verkligen. Men alltså, om vi ska ha rätt låt, kanske någon gång. Men det är nog, ska nog vänta lite. Vi är otroligt glada för att ni tävlade för oss. Och det här året har varit helt fantastiskt. Tack för att ni är här. Kaj. Det tänker jag också på, liksom, alltså, Harry Hole, hur ska det gå liksom, i USA eller England? Om man är liksom Harry Hole känns ju inte... Ja, det är... Men vi har precis dubbat det här nu till engelska. Och då uttalar vi namnet väldigt annorlunda. Okej. Så det var typ Harry Hole. Det är inte... Det är värre. Ja. Jag skulle vilja bli mycket mer italienska under Eurovision. Ja. För vi bodde på samma hotell som han som representerar Italien. Ja. Och alltså, vi gjorde ju... 101 intervjuer på en dag. Ja. Vi såg honom göra 1,5 intervju och röka 300 cigaretter. Det är ju det är härligt. Ja, och de kom Han vill 5, bara vi kom fira 4, saker. så det var ju ingen, det var ingen nytta att vi gjorde. Hur många gånger har de försökt få med dig i Melodifestivalen? Det känns som att de har ringt ett par gånger. Jag tror det har jag liksom bara zonat ut ifrån. Ja. Det har blivit ett plojprogram. Det har bara blivit som en bakgrundssål som jag inte Släpper in vem som helst. När man har sålt sig själv med 101 intervjuer på en dag. Exakt. Hur känner man sig då? Hur känner man sig då på kvällen? Då finns man inte. Alltså. Man blir röksugen. Ja, exakt. Ja, verkligen. Ja.